precis kommit hem från skolan. Det är väldigt stressigt nu för jag ska gå igenom 20 minuter. För ja, student kommit hem åter som möjligt. Möjligt, vanligt. Jag har fått hem mitt paket från Lyko. Och jag fattar inte varför jag handlar på Lyko. För alltså Lyko är typ sämst. De har fortfarande inte betalt tillbaka pengarna för en vara som fuckade upp för mig. Men det var typ inget annat ställe som sålde de grejerna. Så jag bara, vad fan. Vi kör. Så här har vi det jag beställde, det här limmet. Och kör med min handskapare från Parkinson. Och sen får jag ta bort limmet. Båda två kostade 59 kronor. Så, nu så har jag bytt till kamera istället för... jag tänkte jag kan filma med kameran när jag är hemma så blir det bättre kvalitet. Men jag tycker inte göra det när jag är någonstans för jag kommer inte komma att ta med mig kameran. Ja, jag har ju fått hem de här... limmet som jag visade innan, så jag tänkte sätta på fransar nu helt enkelt. Jag har såna här individuella fransar sedan innan, jag tror dessa är från Depend, bara med så här tre, sen så köpte jag en typ på Maxi som ser ut så här, så där är typ, vänta vi öppnar den nu, det är väl lättare att se, för jag är rädd för att det inte skulle räcka, så du lägger bara ha fler, så det. Det är såna här, alltså vem fan pallar sitter och sätter på såna här. Men sen säger de här. Jag har, de ser ut att vara längre än dem. Så då kan man ju typ bygga upp volym med dessa och sen förlänga med dem. Om ni kanske inte vet det så har jag typ inget tålamod överhuvudtaget. Alltså jag kommer få typ 50 000 dampanfall av det här. Men jag har en sån här spegel som är så här väldigt inzoomad. Så den ska jag använda. För att man måste verkligen liksom vara nära och de ska sättas liksom på fransarna så nära fransraden som möjligt. Men det ska liksom inte vara på huden för att man ska inte ha det här limmet på huden. Så jag har en bättre bild på limmet. Jag tog det i färgen svart. För att det var många som sa typ om, här kom lilla Olle, det är därför jag typ börjar med det. Men många som sa att svart är bättre för att det svarta bygger volym och sen typ... Ibland så syns det genomskinliga. Så jag tog svart. För att vara på den säkra sidan. Och det ska hålla typ 2-3 veckor. Så det ska vara väldigt skönt att vakna upp med ögonfransar. Underbart. Man ska typ så här kamma igenom sina egna. För att då måste vara... Alltså vad fan sitter du och biter i? Nej! Vad fan sitter du? Eller Olle? Skulle han äta den? Livsvarligt. För att fransarna ska vara så här utkammade så att det inte är några knutor eller så. Jag har självklart tagit av mig sminket. För att, ja, man kan inte ha smink på sig när man gör det. Eller inte på fransarna i alla fall. Så jag måste ha musik när jag gör detta, annars kommer det bli skittråkigt. Jag har en sån här plastbit där jag kommer hälla upp lite av limmet. Man ska inte hälla ut för mycket för det typ torkar snabbt, har jag för mig. Och jag använder min vanliga pincett för att jag tycker den är bra. Tar vi en frans. Oh shit. Skit mycket katthår. Det kanske man inte ska ha i ögat. Jag vet inte hur bra detta syns men. Så doppar jag den lite i. Så. Jag börjar med detta ögat. Ja det var ju kul att fransarna. Alltså de är ju skitkorta. Ser ni? Alltså den fransen är lika lång som mina egna. Ja, alltså detta är väl inte så himla kul att sitta. Man kan säga lite skillnad ändå. Det är typ lite tjockare. Det är inte så himla kul att sitta och titta på kanske så. Jag kommer komma tillbaka när jag är färdig. Nu är jag färdig. Det är typ så lite svarta klumpar och sånt här som ni kan se. Men det ska gå bort. Typ när man har tvättat sig och sånt. Jag blir ändå nöjd. Det ser ju inte dåligt ut. Och detta var första gången jag gjorde det. Och det är typ skitpilligt så jag har typ Parkinson. Det är fett nice. Nu hoppas jag att det här håller. Så nu så ska jag göra mat. Och jag tänkte göra gröt. Det är lika bra. Man behöver inte lägga ner så mycket tid på maten. Tycker jag.
Jag tror att jag måste göra teori också. Det är ganska nödvändigt. Vi har så jävla lite havregryn kvar bara. Men det ska jag räcka till mig i alla fall. Ja, det gör det. There's no doubt in my mind, you will always be the heading out to see ya and leave the rest behind. Oh, oh. Cause you will always be the Jag hade tänkt så här, filma lite så här fancy när jag sminkar mig, men batteriet på kameran till slut såklart, som det alltid ska göra när man behöver den. Men jag i alla fall så har jag varit uppe tidigt, för vi ska till Danmark med skolan. Så ja, jag är inte så taggad. Men förhoppningsvis ska det bli kul. Vi ska typ vara ute hela jävla tiden. Vi ska till Christiania och, vi ska till Christiania. Och sen så ska vi till någon kyrkogård. Så, nu så ska jag gå och packa min lilla väska här med lite lunch. För vår lärare glömde beställa lunch till oss. Mamma ska gå med mig. För jag vågar inte gå till skolan själv. Är vi i Danmark eller har vi varit länge? Har vi varit rätt länge? Halv tres. Halv fems. Choklad. Fyrs. Vi ska till Christiania nu. Okej. Okay. Vi släppte ensamma i Köpenhamn. Kul! Jag mindre jag ringer. Vi har min GPS, annars har vi fan inte hittat någonstans. Nu så är jag äntligen hemma. Alltså, jag är så jävla trött efter att vi har, alltså, nej, tyst. Vi har gått så jävla mycket idag. Alltså vi var på, först var vi på Christiania, sen efter det så skulle vi ta oss till någon jävla kyrkogård. Och vi hade 3 timmar på oss där typ. Så vi gick till Ströget, så gick vi till den jävla kyrkogården och vi har gått och man bara på väskor och sen gick vi på kyrkogården och ja, så jävla jobbigt faktiskt. Jag är jättetrött, men nu så ska jag köra i alla fall. Och sen så har jag jättemycket teori att göra ikväll. Jättekul. Min studentmössa har kommit, så jag tänkte att vi kan öppna detta nu och se om den passar och hur den ser ut. Så här är min mössa. Jag tog med en sån här kristall med guld i bakgrunden. Så jag tog bara bubbel. Sen så står det ES14 där bak. Jag har vitt. Nej, jag har inte alls en Sverigeflagga i. Det har jag. Och ja. Så ser den ut. Så här har vi den. Alltså, ja. Alla är väl fula i sådana mössor så. Ja, men de är ju helt så stora.
Men den var fin. Det var fint med guld. Så den ska man ha. En dag i livet. God morgon. Idag så är det torsdag. Och idag så ska vi på sån här sakomässa i Malmö med skolan. Och det var jävligt skönt idag för vi fick sovmorgon, för vi ska inte ta tåget förrän 9:39. Så jag ska äta frukost. Som vanligt så äter jag yoghurt. Och sen så har jag müsli. Alltså denna müsli är jättegod. Om de inte hade haft kokos i. För kokos är... Det är så jävla äckligt. Så, nu så ska jag bara ta på mig ytterkläderna. Emilia är nog här alldeles strax. Hon skulle komma köra över för att hon ska parkera sin bil hos mig. Och sen så ska vi gå till centralen och ta tåget till Hyllie. Vad det var högt upp, jag är inte så lång. Jag är hemma från mässan. Och det var jättetråkigt. Alltså, det är kul typ om man är intresserad av någonting, men det var inte jag. Så, ja. Jag har varit hemma i typ 50 minuter. Men nu så ska jag gå igen. För att jag ska äta Kina-buffé. Och sen efter det så har jag kärlektion. Så ja. Mycket kul. Jag är hungrig som fan. Så, nu så har jag kört 2 gånger på rad. Först på körskolan. Och det är skitbra. Vi körde in i Malmö denna gången. Det var första gången jag gjorde det. Och det gick jättebra. Det var typ lättare att köra där än vad det är i Trelleborg. Och sen direkt efter så körde jag och mamma. Och alltså det var kaos. Vi kom ju mitt i rusningstrafiken. Och ja. Det var kö från typ här där Trelleborg börjar till där Trelleborg slutar. Och där var en bil som stod mitt typ på det högra körfältet och sen lite på det vänstra som hade stannat, och han kom ingenstans, så det var skitsyn om honom, för att liksom hur kul är det att sitta där och alla andra är typ asarga. Så vi satte in kö i en rondell hur länge som helst, och sen så ja. Till så kom vi förbi, men alltså herregud. Och sen nu när vi skulle köra in så råkade jag köra in i vår mur. Så bilen är lite sönder. Och jag märkte inte ens det. Jag bara, mamma bara, du körde på något. Jag bara, nej, det var väl bakhjulen som körde över trottoarkanten. Gick ut och kolla, har kört in i muren. Så ja. Mindre bra gjort. Men det skulle hända någon gång, för vi har en sån här smal infart. Och idag hände det. Ja. Nu ska jag gå ner i källaren och se hur långt pappa har kommit. För han håller på att renovera där nere. Och det var tydligen mycket som hade hänt. Där står toalettstolen. Ska vi se. Det hörs som man har på musik i alla fall. Hej. Hej. Har ni ett sånt badkar? Mm, Lilla Väst, häftigt. Nu så tänkte jag bara avsluta denna vloggen. Jag sprang upp för trappan. Jag är så jävla anfodd. Men ja, jag har knappt filmat nu. Jag tror inte. Jo. Jag har filmat en grej denna helgen. Men jag har varit upptagen. Så det har inte blivit någonting. Jag har faktiskt spelat in en vanlig video. Som jag kommer lägga upp någon gång. Men ja. Jag ville bara avsluta vloggen. Och ja. Jag hoppar. Mitt hår är jätteäckligt. Det är inte som det är skitigt. Det är kokosolja. Men ja. Jag hoppas att ni har tyckt om veckans vlogg, och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hej då!